Under ditt profilkonto och aviseringar så kan du själv ställa in vad det är för typ av aviseringar du vill ha till din studentmail. Alltså när det händer olika saker. Här får du experimentera vilka du vill ha och inte vill ha. Och Det finns olika typer av aviseringar man kan få. Att du vill bli meddelad omedelbart eller att du får det en gång om dagen, en gång i veckan eller inte alls. Det jag absolut rekommenderar att du fyller i Meddelar omedelbart det är dessa två. Tillagd i konversation och konversationsmeddelande. Det är alltså konversationer som sker inne i din inkorg i Canva inkorg. Något som inte har med e-post att göra. Utan det är meddelanden inom Canvas. Så se till så att de två är, står på meddela omedelbart. Sen är det kanske så att det är viktigt för dig att få aviseringar inom en speciell kurs. Då kan du gå in och välja en kurs och helt aktivera eller avaktivera aviseringar för den kursen. Och likadant här kan du göra speciella inställningar för det. Här får du också så experimentera och se så att det blir som du vill ha det. Under profil så kan du lägga in en bild genom att gå hit till cirkeln och klicka på pennan. Filer, det är de eventuella filer som du kommer att lägga in i Canvas. Det beror lite på var du har läckt in dem men de flesta kommer du att kunna nå här igenom. Under inställningar så kan du till exempel ändra språk här. Och under verktyg finns det några viktiga och bra länkar till dig att känna till. Så glöm inte den sidan. Lycka till med Canvas!